Hej allihopa, nu är jag tillbaka med en ny video. Idag ska jag då cykla, har jag tänkt, i en video. Yes, jag sov väldigt länge idag också. Japs, jag måste få. Så. Så, nu är jag på gång. Lite svårt att komma på film och cykla samtidigt. Lite svårt, nu fick jag lite ont. Japp, nu är det i nacken någonstans. Nu ska jag cykla en video. Japp, så var det. Vant. Vant att komma ut. Det är väldigt vant. Ja, det är innehållet någon som månadsställe. Ja, men då ska inte jag gå med. När jag slutar för oss, jag känner mig alldeles för stor. Japp. Det är sådana två fåglar. Två fåglar och fiskmås. Yes, så var det. Ja, det är massa sådana fåglar ute nu. Ja. Så är det. Ja, nu cyklar jag i Trelleborg igen. I en video. Ja, så är det. Har jag mer att säga? Det var fint väder. Solen skiner. Japp. Ja. Det är trevligt väder. Sol. Värme. Se så huset när jag cyklar. Så. Cyklar. Japp. Vad är min sida? Vad tror jag säga? Nej, fan vad jag säger. Jag gillar någonting. Jag har några reser på en klondel som är alldeles där jag. Hej då.